Thank you, Felicitas, for this great support. Patrik. Ja. It's very nice to work with you. Fan, nerverna alltså. And I also like to thank the international jury. You spent your time to come to Erfurt and you get, or we have got, fair and objective. Klaus Meyer has it in front. He will open it now. And then we will know who is the Olympic winner during the Culinary Olympics 2012 here in Erfurt. Yeah, okay. I take them out. Okay. The Olympic winner of the national culinary team ICA 2012 goes to Sweden. Hur känns det, Johan? Nice medalj. Kan du feta här? Det är så många, va? Så jag är väldigt trött i ryggen. Det är så tungt. Ont i nacken. Efter prisutdelningen. Till och med Daniel Roos är på topp. Jävla broccoli. Kan jag få receptet med broccoli? Hela gänget har landat här nu efter någon timme. Duktiga tjejerna som är en del av laget har också fått med där. Man kan säga också att det är ganska svårt att lyfta en broccoli. Östertälje rules.